Okay. Save the date, video, scene 3, take 40. Hey, y'all hate Tyler. Then Hyundai, Yuli, give to your maid, met Hannah in Stockholm. We will Jena up to Comer. To Comer for an inbjudan, men skrivner datrumet reda nu. Datrumet reda nu. Say the date, video, scene 2, take 41. Vi vill gärna att du kommer. Du kommer få en inbjudan med skrivna datumet redan nu. Vi kommer även ha en fest i Saskatoon. Den 29 juli om du inte kan komma till Sverige. Där är du. Där är du. Yay! I think that's great.